Jaha, tjenare tjenare, det här var Fredrik Eriksson och hoppas att allting är bra med dig. Välkommen till min YouTube-kanal också. Idag så ska jag prata mest om fett faktiskt. Fett, fett, ryggfett, magfett och jag är jävligt trött på det här gråfettet. Så det är det jag ska prata om idag. Jag tänkte ta lite kamp mot fettet. Ja. Så nu tänkte jag faktiskt agera. Jag har tänkt lägga upp fyra veckors aktivitet. Det här med att bli av med det kallade gammalfettet eller gråfettet, det är inte så lätt. Jag har nu efter lite för bra semester ligga väl ungefär på vikten 88, 89, kanske 90. Och mitt mål är att ta mig ner till 80 kilo. Jag har nog aldrig varit där. Jag var på 81,5 vägde jag när jag sprang Amsterdam maraton här för 3 år sedan. Men då fick jag slita som satan för att få till det där. Alltså, då var det, jag tror jag sprang 10 timmar i veckan och kämpade hårt med kosten. Så nu har jag tänkt, jag har satt upp det på min bucket list nämligen, att försöka få till och komma ner till 80 kilo. Jag har kört ena veckan. Jag har delat upp det här i 4 veckor. För att kunna göra det här så måste jag också till att sköta hemmadelen. Och det är inte så lätt i och med att jag inte vill få någon sån här vikthets hemma här hos mina, hos familjen eller tjejerna. Så jag får liksom försöka göra det på veckorna. Nu har jag börjat jobba så då blir det lite lättare. Så att första veckan nu då när jag vägde in mig så vägde jag, jag vägde några gånger. Men jag säger att jag väger 89 kilo. Så första veckan här nu då, av de 4, så första veckan är frukt, vatten, kaffe. Den har jag genomgått nu och har gått ner 1,5 kilo ungefär nu när jag väger mig. Den andra veckan som kommer nu då, vecka 2, så ska jag köra ägg. Så det blir en äggvecka. Och den tredje veckan så har jag tänkt att köra havremjölk och protein. Dricka, bara alltså dricka den typen vecka 3. Och sen, sista veckan, om jag inte kommer ner till 80 kilo, då ska jag bara dricka kaffe. Så vatten och kaffe, jag får dricka en latte per dag, i övrigt ska det vara svart kaffe. Det kan ju vara så att jag måste gå på någon lunch eller någon affärsmiddag och så här. Det var en sån i veckan och då är det, ja då får det vara som det är liksom. Men jag ska se hur långt det kan komma, men det kommer bli fånigt kämpigt och jag kommer få slita som en galning. Jag vill heller egentligen inte förändra någonting i övrigt. Jag vill träna, jag vill jobba, jag vill liksom hålla på som vanligt, men bara dra ner på kosten. Så nu efter första veckan med frukt då, så kan man ju då fundera lite grann på hur har det gått och hur har det känts. Och slutsatsen efter en vecka har gått ner några kilo, men min kropp mår ju jäkligt bra av det här faktiskt. Jag känner mig inte tröttare, jag tappar inte humöret, i alla fall inte vad jag tror. Se vad min fru tycker. Men nej, men det går ganska bra faktiskt. Så nu kliver vi in i vecka 2 för att se om vi börjar liksom nagga på det här lite grann och börja komma ner till 85 kilo kanske hade varit jäkligt bra. Men det kommer bli slitigt som satan. Bara äta ägg. Ja, finns det varianter? Kokt ägg, stekt ägg, scrambled eggs kan man ju köra med vatten. Och så kan man kanske ha i lite tomat eller någonting så att få lite krydda. Ja, ägg benedict kanske. Men nej, bara ägg. Så det kommer bli jäkligt mycket ägg. Det kommer bli sån här, jag får köpa sån här liten behållare, sån här gul, man kan stoppa färdigkokade ägg i och släppa med mig i portföljen liksom. Och så det blir hårt. Men i övrigt den här veckan när jag kört på frukt bara, träningen känns hur bra som helst, jobbet känns hur bra som helst. Blir ett par koppar kaffe extra liksom. Men ja, jag vet inte, vi får se. Det kommer bli jäkligt hårt i alla fall. Så häng med, första veckan av 4 är klar. Det är inga större skillnader. Men jag är på väg, vi får se. Kampen mot ryggfettet har bara börjat. Ja, vi hörs, ha det gott. Tjing tjong.